parece? Parece. E aí? Tchau, Du måste nog. Jag måste nog. Okay. Så, nu då. Klockslaget klingar inte riktigt rätt, men inte antagligen helt torsdag, så att man händer på en torsdag. Alltså, roligt kommer det bli, men jag vet inte vart vi ska ännu. Jag antar att vi ska in till Kockland, den här ryxan. Ja, det är ju en bra grej.
Kuka on Junni? Oppa laadita mä hetkään.